Ja, Jo, schon. Inget bus. Jo. Nej. Jo. Jag säger till att du får bussa. Okej. Okay. Det är lite fotoceller också. Nej, jag vet inte, skor. Nu då? Jösses. Ja, men mysigt. Shit, vad det sparkar. Det har varit en pallnit, eller? Ja, en. En sån här modern motor med modern bromsar. Hur känns det att tvärnita på ägen upp? Ja, dra nu då. Nej, jag väntar. Alltså, vad fan är det här? Alltså, styrsystemet är lite farligt. Oh. Adrenalin på slag. Inte när jag är på väg ner. Och då ska du pröva alla tre. Ja, grind. Fotocell. Jävla stopp. Våning. Får se om den här hissen överlever alltihop också. Böj fötterna. Redo? Sen tar jag det där. Det är jävla grind alltså. Ja, fotosedan. Det testade vi kom ju på. Ja, det var uppväg. Ja, men testade vi att det funkar. Det blir stoppknapp. Ja, det var sista gången. När vi kom in i de andra portarna. Snacka om det så. Bottenvåning. Entré. Bottenvåning. Eller vi kan vi se. Det är livsfarligt.